Tja, Mackan Jordan här. Idag är det vlogg, fast ingen vanlig vlogg. Jag ska prata lite. Det är så här att jag har haft min mammas möte med min skola precis för någon timme sedan. Och de har gjort så jag har hoppat av gymnasiet för att jag ska ha mig efter förklara nu. Vi får gå tillbaka lite nu till skolstart på Utopien Blanka. Det var så här att jag fick en panikångestattack och jag gick inte till skolan. Det var första dagen. Jag satt och hade panikångestattack i 2 timmar då. Efter det har jag inte gått i skolan så mycket. Jag har inte varit i skolan mycket. Jag har typ gått kanske någon. Sen bytte jag till Kavelbro då. Så det skulle bli bättre, men jag får få en rädsla inom mig. Jag kommer till förklara varför senare. Men det var bara att, ja. Då bytte jag till Kavelbro efter typ en vecka eller två kanske. Men det blev inte, det blev lite bättre. Jag gick till skolan några lektioner en dag typ. Men sen fick jag när jag på att få en attack igen, och då blev jag ännu mer rädd. Och nu så ska jag få hjälp av det, av professionell hjälp. Jag ska gå och få hjälp på sjukhuset. Jag ska i alla fall få hjälp, professionell hjälp med att hantera det här. Men det är så här att jag är inte van vid rädsla. Jag har inte varit rädd på flera år. Jag har försökt koppla bort rädslor. Jag har glömt bort. Alltså jag har inte känt mig rädd för någonting på väldigt många år. Så. Så jag är inte van vid att känna mig rädd i kroppen. Och jag mår inte bra i huvudet. Alltså, jag har ju ADHD då, så jag övertänker saker lätt. Och mitt huvud går väl väldigt fort, konstant. Och går väl ännu fortare när jag låter mina känslor ta över. Och det är väl det vi har gjort. Rädslan har väl tagit över min kropp helt. Ny tavla i bakgrunden där, Michael Jordan. Men alltså jag är bara inte van vid att känna mig rädd. Det är bara så. Jag är inte van vid att känna rädsla. Och jag har inte mått bra sen jag fick den här panikångestattacken. Så det är därför jag inte gjort några vloggar. Men inte någon video där jag har pratat om, för jag inte bara kunnat. Jag mår inte bra i huvudet. Jag mår inte bra psykiskt. Jag hoppas det blir bättre, men vi ska väl också flytta snart här från Karlsborg till Skövde. Men så fast det under, jag kommer att säga det att nu när jag har inte gått på gymnasiet längre, i alla fall inte i år, så kommer väl jag ha en fix som ska typ praktisera något sånt istället. Ska väl kanske ut och praktisera någonstans. Eller kanske jobba hemifrån. Alltså jobba med ämnen hemifrån. Det är väl det jag ska göra. Men det är därför jag inte gjort det. Nu vet ni varför jag inte har gjort några vloggar. Eller inte gjort några YouTube-videos där jag filmat mig själv på en tag. För jag har inte mått så bra i huvudet. Men glöm inte dig. Yes. Jag ska försöka göra lite mer nu när jag ändå kommer jag säkert inte, när jag nu ändå ska göra annat, så ska jag väl försöka kanske göra lite mer vloggar. Flyttvlogg blir det nu igen då, men nu blir det separat, så kommer det bli flyttvlogg, house tour. Kanske också, kanske ska köpa en hund också. Får vi se. Men
Det var allt för den här videon och glöm inte att likea, prenumerera och så ska jag fixa till den nästa vloggen så man också kan kommentera. Men alla kommentarer som inte är snälla kommer tas bort. Men vi syns i nästa vlogg.